Hej, välkommen tillbaka. Det är Nick Agriam. Jag ska gå igenom rationella uttryck, men det är multiplikation och division. Ska ta allmän då. Inte ge ett exempel direkt. Jag ska ta allmän. Till exempel ni har multiplikation först. Så har ni A genom B. Multiplicerar med C genom D. Så multiplicerar vi täljaren för sig. Så AC genom BD. Det är för multiplikation. Så multiplicerar man täljaren för sig och nämnaren för sig. Kanske jag har glömt att säga det. Men vad händer om vi dividerar istället? A genom B dividerar med C genom D. Då gör vi så här att vi byter platsen på den. Så blir det D genom C istället. Men istället att vi dividerar, vi multiplicerar. Så blir det så här. A genom D. B. A multiplicerar med D genom B multiplicerar med C. Många elever har lärt sig så här. C genom D blir det så här. De multiplicerar den. Så får de AD. Så multiplicerar den där genom BC. Jag gillar inte den här. Så jag rekommenderar inte. Ni kommer bara bli förvirrade. Men om ni har lärt på det sättet så jag kan inte göra mer. Men jag rekommenderar inte det. Så kom ihåg. Det är multiplikation, så är rak. Ni behöver inte göra någonting. Multiplicera täljaren för sig och nämnaren för sig. Division. Ni måste byta platsen på den andra termen, eller vad säger man? Divisor heter den på engelska, den här delen. Så vi har byta platsen på dem, täljaren och nämnaren, och sen fortsätt med multiplikation. Ska vi titta på exempel nu då? Vi har, som ni har i er bok, där vi har 2/5 multiplicerar, nej 2/3. 2/3 multiplicerar med 5/6. Så vi har 2 multiplicerar med 5 genom 3. Men 6 kan vi faktorisera med 3 genom 2. Så har vi den, blir 1, så har vi 5/9. Det funkar säkert att ni gör 10/18. Men ni måste se till att ni förenklar med 2, så 5/9. Men, som sagt, ni kan faktorisera så att det blir i enklaste form. Ska vi titta några till. Vi har 3. Multiplicera med 8/9. Så vi har 3. Det finns osynlig ettan där, så 3 multiplicerar med 8 genom 9 är 3 multiplicerar med 3. Så ni ser att den här är 3. Blir 1, så 8/3, eller 2 och sen 2/3. Det beror på vad säger er lärare att ni ska göra. Okej, division då. Så är 2/7 dividerat med 5/9. Så vi måste skriva om 2/100, men vi multiplicerar nu genom att byta platsen på den här. Så har vi 9/5 istället. Så har vi 18/35. Så ska vi ta några exempel till som finns i ären. Förresten, den här i er bok, de har kallat för inverterade talet. Alltså invers av den här. Ska vi titta med uttrycket nu då? Kanske det är bättre att se den här enkla, som vi kan ta några lite svårare. Så har vi A där i er 1267. Så har vi 2 genom x multiplicerar med x upphöjt till 2 genom 6.
Så ni kan göra så här. 2 multiplicera med x multiplicera med x. Därför är det x upphöjt till 2. Ni faktoriserar. Så x multiplicera med 6. Nej. Det är inte det. Genom x och sen x multiplicera med 3 multiplicera med 2. Då blir det det. Och 2 blir 1. Därför att 2 dividerat med 2 är 1. Det är x också. En av dem x blir 1. Så blir det x kvar. Då har vi genom 3. Ska vi titta på b. Vi har 4 multiplicera med x adderat med 3. Genom, nej, inte hela den där. Så är det 4 multiplicera genom x. Så har vi 4. Det finns osynlig 1 där. Så 4 multiplicera x adderat med 3. Genom x. Eller vi har 4x adderat med 12 genom x. Okej. C. Vi har x upphöjt till 2 genom 6 dividerat med x. Den där långa strecket betyder dividera. Så vi har 1 som nämner den där. Så har vi x upphöjt till 2 genom 6 multiplicerat med 1 genom x den här gången. Så har vi x multiplicerat med x för den här. Genom 6 multiplicerat med x. Så den här blir 1. Så har vi bara x genom 6. Vi har dino då. Det är lite svårare naturligtvis. Därför att det måste vara lite svårare än förra året. 6a upphöjt till 2. Dividerat med a plus 2 genom 12a upphöjt till 2. Okej, så har vi a upphöjt till 2 subtraherar med 4 genom 6a upphöjt till 2 multiplicerar med 12a upphöjt till 2 genom a plus 2. Ska utöka lite, det här är lika med. Den här kan jag faktorisera. Jag kan faktorisera så här. A plus 2. A minus 2. Bara för den här. Bara för den här. Och den här är, kan jag multiplicera med 6 multiplicera med 2. A upphöjt till 2. Därför jag har 6a upphöjt till 2 där. Och sen har vi 6a upphöjt till 2. Multiplicera med a adderat med 2 i parentes. Så den här blir 1. Allting är multiplikation. Så ni kan inte förenkla om det inte är multiplikation. Så är det bara. Och 6 blir 1. A upphöjt till 2 blir 1. Så har vi som är kvar här. Det är bara 1, 1, 1 där. Så har vi det är bara 1 kvar där. Så här har vi 2 och A 2. Och a subtraherar med 2 i parentes. Så kan vi 2a minus 4. Finns det a? Ser ingen a. Varför säger de att det är 2a minus 2? Upphöjt till 3? Nej. Ja, det plötsligt det blev upphöjt till 3 i. Nej, det är den här behåller jag. Därför att det är den som är vad heter den då? I uppgiften. När de förklarade det blev det lite krångligt där. Men det här är svaret. Jag behåller det. Och så, jag hoppas att ni förstod lite i alla fall. Och jag ska gå igenom alla uppgifter i boken nästa gång jag hör av mig. Så det är de som jag ska göra. Och lycka till. Ha det gott.